since the unprovoked and dastardly attack by Japan on Sunday, December 7th, 1941, a state of war has existed between the United States and the Japanese Empire. Sony.
första filmklippet. Och USAs president. Det var bara män i det rummet. Jag kommer behöva ha lång tid på mig för att klara av det där. Att vara Roosevelt. Att försvara mitt land och förklara krig på ett så gentlemannamässigt sätt. Jag kan inte låta bli att bara tänka på blod och förödelse och våld som drabbar oskyldiga generationer. Jag har långt kvar. Men det som kom sen, det var punkbandet Anticimex som min bror spelade bas i. Jag älskar punk. Jag började lyssna tidigt på punk tack vare min bror. Och jag gick på hans konserter och så stod jag längst fram och pågade med killarna så här. Här finns någonting, tänker jag. Här kan jag lära mig någonting. Det är bara det att det är bara en av bandmedlemmarna som kan spela idag. Men jag har träffat den bandmedlemmen, trummisen Charlie. Charlie, kan du hjälpa mig? Och bli mer manlig. Ja. Jag stod alltid längst fram med killarna och pågade. Så jag tänkte att det var ju ändå någonting så här manligt eller maskulint över det ni gjorde. Alltså det var någon sån här aggressivitet som liksom bara kastades ut i rummet. Man kanske ändå måste se det som liksom manligt. Eftersom det var inga tjejer som, det var väldigt få tjejer som hade det uttrycket. Det var mest killar. Varför det är det vet jag faktiskt inte. I Skövde, där vi växte upp, det var vi hälften, hälften. Hälften, hälften som vi sa. Men det är ändå så att folk vill fortfarande se dig på scenen, eller? Jag har inte frågat dem i och för sig, men ja, det finns de som vill göra det antagligen. Ja, bokar du dina spelningar själv? Nej, det gör jag inte längre. Så det är ändå någon som ringer dig och frågar om du kan komma? Ja. Okej, men då är det ju någon som vill. Det är någon som vill ha din kunskap fortfarande. Kom hit. De vill ha min kunskap. Eller de vill ha ekot av det förflutna på scenen. Helt enkelt. Så var det ingen som bad er på scenen egentligen? Vi trillade av scenen kan man säga. Vi tog hål på oss själva. Det är ju lätt att tänka när man lyssnar på punk att den är ju liksom så här aggressivt, så här liksom testosteronsprutande, tänker jag. Men mitt i det så var ni ju fredsaktivister. Ni skrek ju för fred, helt enkelt. Ja, vi var inte våldsamma på något vis. Vi var ju totala våldsamhetskillar. Som inte kom till nazister, för då var vi redo att ta till nävar och klippa till dem, och det är jag fortfarande faktiskt. Idag är de inte så våldsamma som de var på 90-talet. De har kostym för tiden och sitter i riksdagen. De var alltså för de patriarkala värderingarna och ni var emot dem? Eller? Jag hade ju ingen aning om vad patriarkat var på den tiden ens. Men så är det i efterhand, som sagt, så stämmer den beskrivningen in väldigt bra. Men har du några råd nu då, om jag tänker att jag ska, ja, jag vet inte, bli lite mer manlig för att överleva på scenen? Har du några råd? Jag vet inte varför du ska bli manlig för att överleva på scenen. Det räcker inte bara att vara ambi och göra det du gillar och göra det med finess och känsla och lägga in hela din själ i det. Räcker inte. Gör precis vad du känner för. Sparka in dörrar, skrik, var dig själv. Ge aldrig upp. Det är väl det enda man kan göra.